Uppgift 19. Lös ekvationen. Ska vi titta på A först. Har vi 5 genom 4x. Addera med 1 genom x. Ett subtrahera med x är lika med 0. Som vi ser här, om jag förlänger den här med 4, så har jag 4x som är gemensam, minsta gemensamma faktor, eller nämnaren, inte faktor. Ursäkta. Så har vi x där. Så om jag multiplicerar alla termer med 4x, så har jag 5 multiplicerar 4x, dividerar med 4x, adderar med 1 multiplicerar med 4x, dividerar med x, subtraherar med x, multiplicerar med 4x, är lika med 0. Den här blir 1, så har jag 5, adderar med, den här blir 4. Subtraherar med, vad blir det? 4x upphöjt till 2 är lika med 0. Då har jag 9. Subtraherar med 4x upphöjt till 2 är lika med 0. Och där har vi båda led med 4x upphöjt till 2. Och där har vi 4x upphöjt till 2. Så får vi 9 är lika med 4x upphöjt till 2. Vi dividerar båda med 4. Vi dividerar med 4. Så har vi 9 fjärdedelar. Är lika med x upphöjt till 2. Tar vi rutan ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 3,5 eller 1,5 om ni vill. Så har vi x av 1 där är lika med positiv 1,5 eller negativ 1,5. X av 2 blir negativ 1,5. Ska vi titta på b? Ska bara ändra denna. B där, säger den. Förenkla, så har vi 5 genom 4x, och därmed 1 genom x, subtraherar med x. Och minsta gemensamma nämnaren är 4x, så har vi förlänger jag det med 4, och förlänger jag med 4x där, förlänger jag 4x, så att alla får 4x. Sen har jag 5, addera med 4, subtraherar med 4x upphöjt till 2. Så har jag 9, subtraherar med 4x upphöjt till 2 genom 4x. Och vi kan inte göra mer. Ja, ni kan väl faktorisera om ni vill. Så blir det så här, 3 subtraherar med 2x. Sen 3 subtraherar med, men det är inte förenklingen. Och därmed 2x, vi har inte förenklat egentligen. Vi har bara gått runt, men det räcker upp hit tror jag.